Hej, jag heter Fredrik Karlström och är näringsminister här på Åland. Det här är ett meddelande till dig som är intresserad av coding, datorer, digitalisering och framtiden. Ålands landskapsregering, vi har givit vårt bolag PAF i uppdrag att förverkliga och skapa en ny innovativ IT-kodarutbildning här på Åland. Det arbete är i full gång och ansökningsrundan, den är redan öppen. Utbildningsformen är relativt ny i Norden men bygger ändå på ett beprövat koncept. Dock helt annorlunda jämfört med alla andra traditionella utbildningar. I GritLab, som vi kallar det, finns inga lärare, inga klasser och inga kurser. Det finns bara möjligheter. Det är en form av skola och utbildning som inte finns i Sverige, Norge eller Danmark. Och därför riktar jag mig specifikt till dig som bor just där. Det enda som krävs för att söka är att du är över 18 år, motiverad, vill lära dig koda. Samt att du är villig att utmana dig själv under 2 år. Lära känna många nya människor, en ny plats och lära dig nya saker. Utveckla dig själv och skapa faktiskt din egen framtid. Det första steget är den digitala ansökningsrundan som är öppen nu fram till 22 februari. Och består av ett online-spel på cirka 2 timmar. Det går ut på att testa din kognitiva förmåga, ditt minne, ditt logiska tänkande, din förmåga att förstå och lösa enkla och ibland svåra komplexa problem. Och ingen programmeringskunskap behövs. Men en stor dos nyfikenhet, engagemang, villighet att testa och en förmåga att tänka lite annorlunda. Det är bra egenskaper att ha. Är du sen en av de 150 personer, oavsett ålder, bakgrund, utbildning och härkomst, som presterar bäst i det här online-testet, ja, då går du vidare till en 4 veckors uttagning här på Åland i april-maj. Alltså den tid där Åland är som vackrast. Under de 4 veckorna sen så kommer det att bestå av utmaningar, tester, hackathons och mycket skoj i och omkring campusen. De 50 personer sen som samlat ihop högst poäng i de här uttagningarna kommer att erbjudas en 2 års kostnadsfri utbildning berättigad till studiestöd på en av de bästa platserna i världen. I ett unikt modernt campus med de bästa tänkbara förutsättningarna. Och skolstarten är i augusti. I höst. En utbildning som hela det åländska techklustret står bakom samt är beredd och villig att anställa alla som genomgår utbildningen. What? Eller kanske vill du starta något eget? Valet är ditt. Möjligheterna är oändliga. Men för att få en av dessa 50 eftertraktade platser så är det första du behöver göra just nu att anmäla dig på gritlab.ax. Kör spelet. Resan börjar där. Sista antagningen 22 februari. Lägg 2 timmar av ditt liv på det här testet. Det kan bli början på en resa som kan ta dig hur långt som helst. Förhoppningsvis väljer du att stanna kvar här på Åland. För tro mig, det finns inget bättre ställe i världen att leva och bo på. Och kunskaperna du får med dig, de kommer företagen att efterfråga. Har du vad som krävs? Känner du att det här är något för dig? Tveka inte. Kostar inget att försöka och du har allt att vinna. Gör testet, sök till GritLab och förhoppningsvis ses vi på Åland i vår. Och är du en av de 50 personer som tar dig hela vägen så kan du inte bara titulera dig en digital talang i en framtidsbransch. Jag hoppas du även vill kalla dig ålänning med hela världen som arbetsfält. Läs mer, anmäl dig nu, gör testet på gritlab.ax. Välkommen hit!